Varmt välkomna ska ni vara till Kumlahallen och matchen som vi snart ska se framför oss denna innebandy lördag som vi har fått sätta i Kumlahallen i serie ettan Rönnby. Första formationen inne. Skottet kommer Garajevo och det är 1-0. 4-28 så sätter bortalaget ledning i matchen. Och det är ett välplacerat skott av Emily Garay. De tog bort skott precis där i det klassiska gubbhörnet som det kallas. Sen är det Danielsson. Kamp mot Fagerström. Bollen fortsatt i spel. Fagerström Danielsson har fortsatt kamp. Bryter in och där går han i backen. Danielsson går i backen och utvisning för fasthållning. Tror jag, det är väl inte ett strafftecken han dömer. Borde väl vara hög. Samspel och där kommer också strafftecknet. Nelly Vedin. Jönsson med bra fart. Och skjuter i stolpen. Fortsatt 1-0 till Rönnby. Innan hon slår fram det till Lundin heter hon ju såklart, inget annat. Vedin står ju i mål. Hos Rönnby, oj oj oj! Den tar väl i överliggan, ribban. Väldigt nära. Bryts av Bäckström, bra gjort. Här finns Hedin och Lundin som täcker skottet. Innan Örman löser det där bra. Och Falkvist provar med den klassiska tjockisvinten. Och skottet också. Skott rakt i masken hos Hedin. 2-1 läge. Här finns Bäckström för 2-0. Signalen. Sund, kanske kommer den här, skjuter också i mål! Oj, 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 den såg ganska lös ut, men den seglar in bakom Vedin i krysset. Med 18 sekunder kvar blir mållampernas första ljus för den här kvällen. Efter skottet, och där ljuder slutsignalen för första perioden. Bollen sedan ut. Här kommer Danielsson och det är mål! Men det kommer inte att räknas. Där tog det ett stopp. Här kommer skottläge. Bra räddning från Vedin. Frislag kommer till slut. Tog lite tid eftersom Fridell, domaren, inte kunde sätta pipan i munnen. Han blev ju också tacklad. Väldigt bra passning och Falkvist lyckas inte sätta den på mål. Passningen. Här emellan har ju i alla fall Kökerit spelat tidigare, det gör hon inte nu. Sund tramp förbi. Och gör också en väldigt bra räddning. Nelly Vedin på Sundskott. Nolén just. Tappar klubban. Ja, Ahlgren skjuter i mål! Hon vänder runt och bara skjuter. Upp den i första krysset, Ebba Ahlgren. Ebba Ahlgren fick ytor och kunde smälla upp den där i första krysset. Och Nolén inne på baklängsmål direkt. Och Ebba Ahlgren sätter sitt lag i förarsätet. I mitten, inget avblåsning för den. Ingen avblåsning. Istället kan det komma mer från Kumlas håll. Danielsson som skjuter och det är mål i 3-1. Danielsson sätter kort därefter. Även 3-1 i mål. Är det som sätter 3-1 på tavlan och Johansson som inte viker ner sig i den där duellen. Blir väldigt upphakad. Passningen är snål. Men bra gjort av Örman som lyckas lösa det där. Danielsson väldigt fint spelat och då är det 4-1. Oj, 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 bollen går på som ett snöre. Örman till Danielsson till Falkvist. De har kemi i den där kedjan där. Danielsson. De spelar in till Falkvist och 4-1 är ett faktum. Kan komma med det Örman. Spelar fram mot Danielsson. Långt utkast. Finns flertalet de nu spelar med. Skottet från Garajevo blir väldigt bra passning istället och då är det reducerat. Hittar fram till Garajevo som tror skulle gå på avslut. Blir det en perfekt passning istället. Och öppen bur för Andersson. Ska komma med från Rönnbys håll här. Det blir väldigt nära att den där går fram. Jönsson testar skott. Sund fanns där på returen. Falkvist får ett par slag på sig. Sen är det Danielsson som skjuter tätt utanför. Protest mot domslut eller liknande. Osportligt uppträdande.
Sen försöker hitta in i mitten. Istället kan det bli Kökkerits. Är ju väldigt bra och skickligt. Och vilken bra räddning av Nicky Nilsson. Men väldigt fint. Till någon riktig farlighet. Här kanske Jönsson som skjuter. Och Garavis utvisning. Jönsson över mot Falkvist. Oj, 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 på volley. Vendela Falkvist sätter sitt andra för matchen. Och vilken passning av Stina Jönsson. Med 6 sekunder kvar av det numerära överläget. Så utökar. Tror i alla fall att det var på volley. Ska inte lova någonting. Oj. Där är det Nytting Eriksson som har tur med stolparna. Av Andersson som... Och då finns det flertalet spelare. Och sedan dömt frislag. Plockar med sig bollen i alla fall tillfället innan Nedvärn kan göra sådär. Kökkerits vinner bollen högt. Testar avslut i mål. 5-3. Ett överraskande skott när Stina Jönsson tappar bollen på mittplan lite olyckligt. Sen så ett starkt skott för poängdrottningen skulle jag säga. 40 poäng är hon uppe på nu. Danielsson. Så snurrar av vriden. Nolén i ryggen. Kanske är det Rönnby som ska få sista ordet. När Hellström kliver fram och så blir det inte. För Nytting Eriksson sätter ut benet. Och bara passar runt. På en och samma sida när det inte har så högt tempo. Och där kommer ett mål. Det är ett överraskande skott från Stina Jönsson. Sund framfann. Kommer också kö. Otillåten trängning. Tecknar Lars Fredell. Mot ett sådant skickligt lag som Rönnby så går det inte riktigt att bara passa runt. På en och samma sida när det inte har så högt tempo. Och där kommer ett mål. Det är ett överraskande skott från Stina Jönsson. Och Kumla är fortsatt 100% i den här matchen i powerplay i alla fall. Stina Jönssons första mål för matchen och stöter. Och nu kommer Kumlas första utvisning. Skjuter bra räddning Nytting Eriksson. Ett väldigt bra skott annars från Andersson. Skjutit. Gör en gång till. Längst ut på benet lyckas Nytting Eriksson rädda den och Kumla klarar av matchen. Ålgren bryter den där högt, 2-1 läge. Ålgren skjuter själv. Hård kamp om bollen, vem är det som kommer ut ur den? Det är Johansson. Och där tar Sunding ganska onödig utvisning som skjuter efter avblåsning. Går in, försöker på första stolpen. Bra variant. Ofta målvakten. Försöker en sorr och fint. Tappar ut den, som ni hör. Med snabba kliv kommer de fram, Hellström. Passar istället på vilket spel. Och Garaim tror inte sina ögon när hon inte får in den där bollen. Edvard står i vägen. Inte av Norlin. Gunnarsson är snabb. Här kommer nästa utvisning. Försöker spela in och där är mål. Statistiken håller i och Kökkerits sätter 6-4. Och Kökkerits som fortsätter göra poäng. Två mål som skiljer lagen åt just nu. Garay och Nogelius, då är ett mål som skiljer. Väldigt, väldigt vackert spelat när Andersson hittar Garay och hittar Nogelius och 6-5. Falkvist bakom mål, tomålsskytten. Gör det där bra, bryter in också, tror den backen har i mål och gör hattrick. Fram med hattarna för nu är det hattrick hos Vendela Falkvist, den där smiter in. Hattrick är ett faktum för Vendela Falkvist. Kumla svarar snabbt på reduceringsmålet. Som tappar bollen i skottögonblicket. Nu kommer ytterligare en utvisning för Kumla. Passar över med Nytting Eriksson. Får ut benet men den där passen är... Och sen räddar hon sitt misstag. Rönnby just nu. Så kommer skottet. Nytting Eriksson får upp högerhanden. Gör en supermatch här. Nytting Eriksson som räddar. När tutan ljuder för 3 poäng till hemmalaget och Rönnby får se sig besegrad för andra gången den här säsongen. 3 poäng! 3 poäng!